Mitt namn är Agneta Lerong-Tam och jag är 72 år. Jag har haft hörapparat sedan en tid tillbaka och det fungerar mycket bra för mig. Jag arbetade tidigare som försäljningschef, men numera så är jag pensionär och har mer tid för släkt och vänner. Jag tycker ofta det är svårt att höra när det ringer på dörren eller i telefonen. Särskilt om jag tittar på TV eller om jag är ute i trädgården. Det har hänt faktiskt att jag har missat när någon har försökt att nå mig. Min väninna tipsade mig om visitprodukterna och de hjälper mig oavsett var jag är. För hur bra hörapparaten än är så kan den ju inte höra genom väggarna. Visit fungerar som ett komplement till din hörapparat och hjälper dig att höra viktiga signaler i hemmet. Så här går det till. När dörrklockan ringer skickas en trådlös signal till en mottagare som du kan bära med dig eller ha stående på bordet. Den visar med ett kraftigt blixtljus när ditt besök är vid dörren. Och det fungerar på precis samma sätt när någon försöker nå dig på telefon. Numera känner jag mig mycket lugnare. Jag får alltid reda på om något händer eller om någon försöker nå mig.